Det som är snackisen här på förlaget nu, det är definitivt den här den danske borgerkrig som skrev av Kasper Colin Nielsen från Danmark. Han skiljer sig ut för han har skrivit en framtidsdystopi där han ser för sig att det är borgerkrig i Danmark. Den har allerede fått jättegod mottagelse i norsk press med terningkast 6 i VG och 5 i Dagbladet och god omtale i Aftenposten och Klassekampen. Jag tror många lär sig fascinera av akkurat den här romanen för att författaren tör att skriva ut helt otänkliga scenarier. Det är en absurd bok där bland annat huvudpersonen med hjälp av ett stamcellprogram har blivit flera hundra år gammal. Detsamma har kärledyren hans. Och han skriver om undulater som tar självmord och tomater som beskriver hur det upplevs att bli flådd levande för så lagt i en hermetikbox resten av livet. Det är liksom både väldigt skrämmande men otroligt fascinerande och väldigt god läsning. Då. Boka passar egentligen för alla som har ett snev av samhällsengagemang. Men jag ser ju också att det här är en av de böckerna som träffar väldigt många på tvärs av kön och ålder egentligen.